Guten Abend, God kveld og hjerteligt velkomne til Studio Wien. Bakom slutna dörrar förbereder ett par få politiker från EU och USA tillsammans med cirka 600 så kallade konsulter från storkoncerner det transatlantiska frihandelsavtalet Transatlantic Trade and Investment Partnership, avkortat TTIP, som ska träda i kraft 2015. Målet är att grunda en transatlantisk frihandelszon, vilket betyder att samstämma föreskrifterna för samtliga områden inom det finansiella livet. I klartext heter det att den ena kontingenten anpassar sig med den andra kontingentens föreskrifter på den lägsta nivån. Konsumentskyddet och därmed medborgarna får stryka på foten. Segrarna är storkoncernerna. Vad som här planeras för människorna i Europa och USA är omfattande och för med sig vittgående konsekvenser. Eftersom man inte hör något från massmedian över detta kontrakt kompenserar KTV detta informationsdefensit. Här är ett par utdrag som omedelbart kommer att träffa medborgarna. I amerikanska livsmedel är till exempel allt tillåtet där skadeverkningar inte är bevisade. Förbud blir först utfärdade när skador har skett, alltså när barnet har trillat i brunnen. I Europa är det däremot så att om det misstänks vara skadligt rättfärdigar det ett förbud. Anpassningen så då får den europeiska standarden att sjunka ner till den amerikanska standarden. En ny övernationell rättsordning ger storkoncernerna möjligheten att få ersättning för undgångna vinstförväntningar. Om till exempel regeringar, delstater eller kommuner vägrar importen av produkter eller protesterar och klagar mot utnyttjandet av resurser, kan de bli åtalade för skadeersättning. Det blir inte utfört av bestående domstolar utan av en skiljedomstol bestående av 15 advokatföretag som har specialiserat sig på investeringsklagomål mot stater. Men faktiskt avgör tre domare som en stat försämrar ett företags förväntade profit eller ej. Dessa domare är oftast anställda hos advokatföretag som också arbetar för koncernerna. Domstolarnas sammanträden äger rum bakom stängda dörrar. Ingen får med om hur förhandlingarna går till. Olika exempel för importmöjligheter är broiler behandlade med klor och desinfektionsmedel eller fläsk som är producerade med tillväxthormoner. Därtill ingår tillväxthormonet ractopamin som är förbjuden i 160 stater att komma in i våra livsmedel utan att kännetecknas. Försäljandet av GMO-produkter i europeiska snabbköp kan tvingas fram eftersom ett förbud hindrar den fria handeln. Likaså kommer andra märkningsplikter för livsmedel att bli avskaffade. En europeisk småbrukare kommer inte att kunna stå emot den nordamerikanska jordbruksindustriella tillvägagångssättet. Marknadsnischer bestående av regionala värdeskapande och små företag kommer att bli överväldigade av de dollartunga koncernerna. Det innehåller också privatisering av vattenförsörjningen eftersom med frihandeln ingår också köpandet av infrastrukturen. Frihandelsavtalet sträcker sin verksamhet i den regionala ekonomiska markanvändningen, vattenrätten, exploatering av skogarna, de offentliga upphandlingarna och utnyttjande av resurser. Det kan också tvinga kommuner och regioner att tillåta fracking, vad som delvis är förbjudet i Europa. Med fracking menas borrandet i marken under högt tryck för att utvinna naturgas, vad som innebär förgiftning av miljön och vattnet. Politiskt kan man inte upphäva avtalet, vare sig genom val eller genom regeringsväxel, än med några protestaktioner. Det kan bara upphävas genom ett enhälligt beslut av alla politiska partier, vilket i praktiken troligtvis inte sker och som också stöter alla demokratiska regler. Kära tittare, detta är bara ett par utdrag ur överenskommelsens innehåll och vad det betyder för oss konsumenter.
Zusammenfattend kann man sagen, als Freihandelsaustausch ist so aufgebaut, dass der Ware sei politisch oder rechtlich kein Angriff oder Aufsetzer. Stört auf eine liten Elite von Finanzwerten, Konzernen und Politik, schöner dessen Kontrolle auf Ökonomien über Bevölkerungen in USA und Europa. Liegende Aufteil mit anderen Ländern hat dann kommt die Stone oder in Verhandlungen, zum Beispiel Trans-Pacific Partnership, North Atlantic Free Trade Area oder CETA, zum Gels mit den EU und Kanada. Da Länderna redan nu blir finansiellt stämda av koncernerna. I en demokrati är folket suveränt. Därför kan lösningen också bara komma från folket. Det sker på första hand genom information och upplysning. Därför rekommenderar oss vidare och fortsätter att upplysa er själva och andra. Den som vill understödja olika aktioner mot TTIP kan antingen titta efter i den tyska sidan som visas i bilden eller själv söka efter organisationer som utför olika aktioner i närheten där man bor. Wo diese überall stattfinden, sehen Sie unter www.mehr-demokratie.de. Dort unter Aktionen. Auf Wiedersehen.